Den 29-årige hockeyspelaren Adam Johnson dog efter att han fått en skridsko på halsen. Adam Johnson, som har ett förflutet i NHL och i svenska Malmö Redhawks, fördes till sjukhus, men hans liv gick inte att rädda. Det var under lördagens match mellan Nothingham Panthers och Sheffield Steelers i den brittiska hockeyligan som olyckan inträffade. Skridskon tillhörde motståndaren Matt Patchgrave i Sheffield Steelers. Polisen ska nu utreda händelsen. Samtidigt sprids tv-bilder från dödsolyckan. Alla som lägger upp videos på den tragiska olyckan kan dra åt helvete, skriver journalisten Sarah Shivian på X.